9, lösekundssystemet. Det finns två sätt att lösa den här, antingen substitution eller addition. Det beror på vad som finns. Det beror på hur systemet ser ut, ekonsystemet ser ut. Den här gången, de har löst ut redan den här i. Så det är lika bra att använda substitution, så använd substitution. Som jag kan använda, jag skriver använd. Tvåan då, här är ettan, här är tvåan. Så har jag 4x, adderar med 3. Sen har jag y, ser ni att y är lika med någonting, här är det. 2x minus 1 är lika med 11. Så har jag 4x, adderar med, ser vi, multiplicera in, så blir det 6x. Och sen negativ 3. Alltså positiv 3 multiplicerar negativ 1 är negativ 3 är lika med 11. Samlar vi alla x, så har vi 10x minus 3 är lika med 11. Om vi vill, inte ha 3 där, så där vi båda led med 3. Så har vi 10x är lika med 14. Dividerar vi med 10, dividerar med 10, så har vi x är lika med 1,4. Eller 7/5 om ni vill. Så skriver jag här nu. X är lika med 1,4. För att lösa y så kan vi använda ettan då. Använd. Ettan. Så har vi y är lika med 2x minus 1. Så y är lika med 2 multiplicerar med 1,4. Jag gör så här så att jag har 1,4. Okej, kanske det inte är så bra. Okej, 1,4 minus 1. Så har vi 2,8 minus 1. Så har vi 1,8. Så vi har y är lika med 1,8. I b är lite svårare att se. Antingen ni löser ut y så använder ni substitution igen. Alltså löser ni ut y här i ettan. Men det går bra också med addition. Så jag ska använda additionsmetoden. Så har vi 2x plus y är lika med 9. Så har vi 5x minus 3y är lika med 28. Som ni ser här är att jag har positiv och negativ. Finns det negativ där, finns det positiv där. Det bara jag ska göra att de ska ha samma siffror för y. Så jag kan multiplicera den här med 3. Därför den andra har jag redan 3. Så har jag 6x. Multiplicera in 3, 6x plus 3y är lika med 27. Sen har vi 5x minus 3y är lika med 28. Adderar vi, så har vi 11x, den här är 0, är lika med, vad blir det? 5, 55. Dividerar vi båda led med 11, så har vi x är lika med 5. Så har vi x är lika med 5. Sen ni kan använda vilket som. Men jag föredrar att använda det enklaste. Så använder jag ettan då. Det var det enklaste. Så 2x plus y är lika med 9. Så har vi 2 multiplicerar med 5. Plus y är lika med 9. Så har vi 10 plus y är lika med 9. Så det här är både led med 10. Med 10 där, så den här blir 0. Vi i är lika med negativ 1. Här är vi i är lika med negativ 1.